kärleken är tålmodig och god. I förra veckan bestämde jag mig för att ta med mina vigselringar. Jag gjorde det av kärlek till min man, eftersom han tillhör en av riskgrupperna. Och varje gång jag tvättade händerna så funderade jag över, blev jag riktigt ren där nu, där ringarna sitter? Så nu är de av. Och när jag tog av dem så blev jag också påmind om det bibelord som vi har valt att gravera in i våra vigselringar. Det är hämtat ifrån ett avsnitt i Bibeln som heter Kärlekens lov. Och i den texten så skriver Paulus både om hur kärleken är, men också om att vi ska göra allt vi gör i kärlek. Den korta vers som vi har graverat in i våra ringar lyder: kärleken är tålmodig och god. Vi valde det här bibelordet eftersom kärleken inte alltid bara är romantisk och härlig. Och eftersom man ganska ofta behöver påminna sig om att kärleken är just tålmodig och god. Man behöver ha tålamod med varandras egenheter. När barnen kommer krävs ännu större tålamod. Och så behöver man ju försöka handla gott. Också när man blir upprörd och arg och det är svårt. Det sägs att skilsmässofrekvensen i Sverige är som högst direkt efter semestern. Och att den är ännu högre om det har varit en regnig sommar. Vi är rätt väderkänsliga, vi svenskar. Vi behöver liksom sommaren. Och våra semesterplaner bygger ofta på att man ska vara utomhus. Så när det fina vädret uteblir och vi sitter besvikna inne i en stuga vid ett regnigt och blåsigt hav idag igen och stirrar på varandra medan barnen bråkar, kan det ju inte gå annat än fel. Med tanke på det kan man ju fundera över hur det kommer gå med kärleken nu. Kommer krisen att föra oss närmare varandra? Eller kommer vi bara ha så mycket tid och vara så isolerade att vi till slut går varandra på nerverna? Jag tänker att det här bibelordet kan vara ett bra bibelord att ta med sig. Man kan lära sig det utantill, eller man kan sätta upp det på en lapp på kylskåpet. Och då meditera över orden: kärleken är tålmodig och god. Om jag talar både människors och änglars språk, men saknar kärlek, är jag bara ekande brons, en skrällande cymbal. Och om jag har profetisk gåva och känner alla hemligheterna och har hela kunskapen, och om jag har tro så jag kan flytta berg men saknar kärlek, är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger och om jag låter bränna mig på bål men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp. Den vill inget något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Den profetiska gåvan ska förgå. Tungotalet ska tystna. Kunskapen den ska förgå. Ty vår kunskap är begränsad och den profetiska gåvan är begränsad. Men när det fullkomliga kommer ska det begränsade förgå. När jag var barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn. Men sedan jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullkomlig som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre, och störst av dem är kärleken.
Mm.